530 leksaker, det är det som finns i genomsnitt i ett svenskt barnrum. Det är inte klokt. Och jag som förälder, jag märker att leksakshögen är bara växer och växer och växer. Och mina barn, de använder ju inte ens allting. Och definitivt inte på samma gång. Till exempel, den här har använts en gång. Och alla dessa leksaker, de kostar pengar, de tar plats. Och många av leksakerna är gjorda av plast och andra material som tär på miljön. Det är dags att tänka om. Det finns alternativ och ett av dem det är Leksaksbiblioteket. Leksaksbiblioteket är precis vad det låter som. Ett bibliotek för leksaker. Hit kommer föräldrar för att låna leksaker, leka med barn och umgås med varandra. Leksakerna köps in nya, fräscha och giftfria och hamnar både här i lokalen och i en katalog på Leksaksbibliotekets hemsida. Där du enkelt kan se vad som finns inne för utlåning. Sedan är det bara för barn att välja och vraka bland leksakerna. Och utbudet det uppdateras ständigt efter barnens önskemål. Vi får in massa olika förslag, men det tokigaste är nog ändå en levande häst och en riktig brandbil. Hur gör man då om man vill låna leksaker? Jo, man blir medlem och sen väljer man att antingen betala 300 kronor eller ge timmar i arbetsinsats. Du får låna 2 leksaker åt gången i max 4 veckor. Som tillfällig besökare får man också låna leksaker, men för en kortare tid och en lägre summa. Du behöver däremot inte vara medlem för att bara komma hit och leka. Ja, men det är jättebra att man kan låna leksaker. Jag slipper köpa dem. Jag har ju ett väldigt litet barn. Så de tröttnar ju på leksaker väldigt fort. Jag har ju massor leksaker hemma som inte används. Som jag tagit med mig här till exempel. Tar ni emot sådana leksaker? Ja, vi tar emot leksaker. Och sen skänker vi vidare dem till barn i behov eller barn som inte kan ta sig hit. Och då tar vi även emot babyartiklar som det finns ett behov av. Ja, det är fantastiskt. Men då ger jag glatt vidare min gamla monchichi. Ja, tack så mycket. En liten sån. Tack. Så. Och den. Och här tittar lite pengar också. Pengar också. Förutom de uppenbara fördelarna. Att du sparar pengar, plats och slipper chanser på att leksaken du köper faktiskt kommer att användas. Så lär sig barnen tidigt ett sunt beteende. Att låna går lika bra som att äga. Tänk när vi alla föräldrar gör detta. Vilken enorm skillnad vi kan göra för miljön och för våra barns framtid. Det behöver inte produceras så många leksaker. Och istället för att leksakerna ligger hemma och samlar damm så kan samma leksak glädja många barn. Genom att man lånar dem om och om igen. Fantastiskt. En annan fördel är att när du kommer på besök till Göteborg behöver du inte packa med dig barnens leksaker. För en regnig dag, låna ett sällskapsspel till hotellrummet eller var du nu bor. Eller varför inte en sparkcykel till sightseeingturen? Leksaksbibliotek finns i olika former världen över, så tänk på det när du ska ut och resa med familjen. Det är även en perfekt plats att lära känna lokalbefolkningen på. Yeah, so it's a good place because you get to meet the locals, and if you're from somewhere else, yeah, it helps you integrate and find out about other activities that are in the neighborhood. So it's really good. Jag tänker så här, med alla leksaker och det här ska man ju stoppa i munnen och här finns ju termometer och allting. Hur ska man tänka, är det rent när jag lånar det? Ja, det är rent. Vi kontrollerar efter varje återlämning så att det är rent. Sen desinficerar vi dem också när vi rengör dem själva. Och även efter varje gång vi har haft öppet så använder vi giftfria och miljövänliga produkter för att rengöra våra leksaker. Vill du ha en pizza? Ja, tack. Ja, jag stoppar in det. All information om hur du blir medlem och svar på andra frågor finns på hemsidan. Så ta nu denna fantastiska chans att använda Leksaksbiblioteket med alla dess fördelar. Jag vet i alla fall vad jag ska ta mina barn på nästa utflykt. Vi ses på Leksaksbiblioteket!